Norrköping i vitt och blått. Sundsvall i helblått. Bra boll av Eriksson. Wilson kan utmana Larsen. Har det där med sig, går förbi Larsen, bra utav Wilson. Wilson håller i och spelar och det är boll! Johan Blomberg nickar in 1-0 för Sundsvall. Ja, fint utav Wilson. Bra passning dessförinnan också av Tobias Eriksson. Men Wilson visar att han är betydligt kvickare. Får se Blomberg ute till höger. Blombergs inlägg mot Wilson är bra! Och så är det skottläge för där i mål! Blombergs inlägg. Ser duellen mellan Wilson och Pettersson här när han får rejäl smäll i ansiktet. Men det kommer istället Berg med bra läge för Sundsvall. 3-3 läge. Berg spelar in mot Wilson. Wilson tar emot. Wilson skjuter i mål! Det är 3-0 för Sundsvall! Tidigare inlägg, Skrabb. Fransson går på skott, skjuter i mål! Ja, det kommer ett reduceringsmål, Alexander Fransson. Dagerstål mot Lauritsen som har dröjt sig kvar. Här är Nyman i mål! Som blir alldeles för ensam i straffområdet. Stark i luften igen. Nyman sticker iväg i djupled. Det är lite ur vinkel. Spelar mot Haksabanovic i mål! Det är kvitterat! Han går inte att klaga på det avslutet. Lundqvist tar hand om andra bollen. Missförstånd mellan honom och Thorarinsson. Och då kommer Berg. Blomberg sticker centralt. Blomberg får den passningen också. Är ensam. Blomberg kan spela men gör mål själv! Blomberg gör 4-3 för Sundsvall. Men de blir av med bollen och ger det kontringstillfället. Hörna som nickas i mål! Ja, då är det 4-4. Visst är det Lauritsen som dyker upp och nickar in målet. Ja. Slutsignalen kommer för en galen.